här. Johan Nilsson skickar in det här inlägget. Och här är Mohanad Jeahze för 3-1 Hammarby! Jeahze. Ulriksson. Baka till Jeahze. Släpp in och bakom. Bestrekkoja dali opasno sami jaze 1-0 Och här kommer Gustav Ludvigsson som skjuter i mål. Man vet publiken som tycker att Sjöberg har varit väl vänlig mot någon rödklädda. Jas med gott självförtroende. Jas med löpningen. Jas till Bojanic! Inte inhopp av den här killen också, det är med rollen så länge. Här är Jas som pressar in den! Jas balanserar på rätt sida. Koncha igen. Jas en gång till. Berisha med huvudet! Jeahze. Bara neku blok, det är ju också i neku blok. Det är som en stor värvning. Och här då, Hammarby hörna. Ja, oh, det kommer ett mål målet för han! Det är sin kyss och utvecklingsen är gol. Bara Ignacia. Jeahze, och novo center skjuta. Yes. Och bra nick i mål! Jurusson, fall abgelenkt drin. Det gör att han står nästan mitt i målet också. Det blir Jeahze. Han får rädda. Men tillbaka på den där högerbacksplatsen. Ja, man vill hitta här. Hotar det till Mohanad Jeahze. Stor mottagning. Kom nu, kom Johan Karlsson här. Första skottet från Nahid Besara. Spräcker med sig Fridriksson. Släpper mot inställningen också, men det är lite snål på den passningen. Han sätter lite fel där i röven. Han tar lite fel. Vapen tar för vida, vida! Lite Esposito. Jag tror då att de ligger relativt lågt med sin fembacklinje och två spelare att ta hand om den där returen. Yes! Drar på utifrån. Ett bra skott. Pressat skott. Fänger uppfattar att Jas skickar upp en liten arm i luften. Nej, här borta. Så elegant, Mohanad Jeahze! Ludvigsson som har slitit sig loss från Cisse. Och så lämnar han över till Jeahze! Som har. Jeahze som fastnar lite på Bjarnason. Han tar sig ändå förbi vänsterbacken och skickar ut vidare mot det. Kommer och det där är bra! Det är riktigt farligt! Bättre huvudspelare med Jeahze. Och Hammarby. Lägena som Hammarby ska söka inlägget här igen. Och ja, så här då. Han trycks en man i livet. En skoj innan senare idag. Jättebra läge för alla de fyra lagen. Här då, Blubbara Travalli. 24 000 är snitt. Där har vi 27 inför dagen alltså. Kommer bettas på ytterligare idag. Skjuta eller spela Jeahze som finns efter kanten. Jeahze spelar in till Mani nu. Håller bollen i fönsterna. Att till Mani spelar och bollen in och... I spel, så att säga. Fyra. Jag ska besöka svenskan.
Jeahze med sin skickliga vänsterfot och så nicken som kommer nästa. Svårt nummer som inte lyckas. Och kanske Hammarby kan kontra. Ludvigsson. Bra läst av Jeahze. Som kommer här då. Mohanad Jeahze vänder i spel, så att säga. Vilka fyra åka besök i allsvenskan. Här kan det komma svar direkt. Det är mot Ludvigsson. Tre stycken vitklädda in i straffområdet. Där kommer inlägget från Jeahze. Och här borta finns Joel Nilsson. Besara. Det kommer bli honom, men många nära varandra i passningsspelet. Det är många återvinnare. Jeahze mot Besara. Sajidi som lämnar över för Jeahze. Ludvigsson! Fiskelman! Levi! Jeahze mot Levi. Tre polvremena, velika, velika. Prednost za Ganić tydlig där, han ville skapa plats åt Finan. En av dem som kommenterades var ju Saidi som startar för Degerfors. Skadet på. Bekymmersamt helt enkelt. De var två poäng bakom serietoppen efter Degerfors-matchen. Fyra matcher senare så är de sex. Kolla matchen, det är mål i den här viktiga semifinalen också. Na vratnici. A to vidimo, imali sada vrca glavom, imali prolaska i nema ni u ovoj situaciji se spašava Hammarby. Jas. Mom chance. Ana tim sto da nero kutira do pare do mano, sa ne ti spark. Bom. Bom som förlänger. Få fart på bollen, få Falkenberg att flytta på sig. Jas. Det är bra. Spelar in mot Lundqvist har det. Ja, gör ju alltid bra jobb för Hammarby. Alltid bra. Gedigen spelare, absolut. Och Saidi, det här blir en spännande. De har bara tagit två poäng på de tre matcherna. Och efter enkel här idag så vänder vi dessutom Malmö tillbaka från. Så vi är kvar i Hammarby alltså. Celtic.